Barnby Party! Var med på årets fetaste premiär! Fredag den 7 juli slås dörrarna upp till Båstads nya nattklubb Avalon Nightclub, där festen aldrig vill ta slut! Okay, here we have the open space area. Over here, there's the lounge. Can you hear? And down there we have the entrance to the nightclub. Fredag, premiären. Right? Lillebrons back. Back where you started, oh, Janne. Det är en glashällig klubb i Malmö. Yes, yes. It was extremely fashionable. But it was a little slight problem. Gud vad glufsig du har blivit. Vad ska vi prata om? Det var en olyckshändelse. Vi fixar det nu, eller hur killar? Med betalningen. Jag tänkte ta det ikväll, men det är synd att förstöra partiet. Jag är inte klok! Janne, för fan kom nu! Du kan ju inte säga att du ska göra någonting och så gör du inte det i helhjärtat. Tänk på gästerna! Du har gått alldeles för långt. Hur gamla är ni egentligen, hörru? Din livsstil. Rock and roll, eller vad kallar du det? Sätt på fredag. You bet. Ja. Tjena, bror. Ska du med? Jag ber dig på en Sweetie, we love you. Med din kreativitet skulle du kunna hitta på vad fan som helst. Så, då säger vi så här, välkomna till Avalon, hedersgästerna.